Hej vännen. Jag letar efter medicin mot svamp. Ja visst, då har du där nere på hyllan pinsam. Va? Eller så längst nere i hörnet mellan hyllorna äcklig och slampa. Var har ni en sån hylla? Nej, men kolla på hyllan djur och deras sjukdomar. En sån hylla har vi. Hej, jag skulle vilja köpa lite kondomer. Ja, det har vi där nere på hyllan ansvarsfull. Tack. Trevlig kväll!